Lyxfällan-profilen Patrik Grimlunds död verkar ha chockat hela nyhetsbranschen, eller hur Nathalie? Ja men verkligen, det är väldigt många vänner och kollegor som uttrycker sin förtvivlan och sorg på sociala medier. Hans tidigare Lyxfällan radarpartner Magnus Hedberg är en av dem. Han skriver i ett Instagram-inlägg hur otroligt förkrossad och chockad och ja, men förtvivlad han är över Patriks bortgång. Han blev ju 50 år gammal och efterlämnade han sig sin fru och 4 barn. Ja, precis. Hans fru Sara, hon har skrivit ett långt, väldigt berörande Instagram-inlägg om hur förkrossad familjen är över det här såklart. Och i kommentarsfältet får hon väldigt mycket stöd av många kända profiler i nöjesbranschen. Som till exempel Pernilla Wahlgren och Fredrik Wikesson och Sigge Eklund. Hans nära vän Christian Kicken Lundqvist har också uttryckt sin sorg och kan inte förstå att, ja, men att hans vän inte finns i liv längre. Ja, översvämningar och jordskred har drabbat delstaten Kalifornien i USA. Och nu tvingas människor i den kändistäta staden Montecito att evakuera sina hem. Precis, i det kändistäta området bor stjärnor som Oprah Winfrey, Harry och Meghan och Ellen DeGeneres. Det är oklart enligt Reuters om även de här kändisarna har behövt lämna och evakuera sina hem eller inte i nuläget. Men Ellen DeGeneres, hon har lagt upp ett Instagram-inlägg där hon visar att ett jordskred har skett precis vid hennes tomt. This is crazy. We need to be nicer to Mother Nature. Because Mother Nature is not happy with us. Ja, man ska ju säga det att det är inte bara kändisar som har drabbats hårt av detta. Flera personer har dött enligt uppgifter och under måndagen så var hundratusentals hem strömlösa på grund av de här hårda vindarna. Var det Jason Derulo som gjorde TikTok till den succéapp den är idag? Ja, det påstår han själv i alla fall, eller hur Nathalie? Ja, men precis. I en intervju med sneakersbutiken Kiki Games på YouTube, då säger han att när han skaffade appen så var det bara en dansapp och att det var när han började introducera andra saker på appen som det blev det TikTok som det är idag. Han påstår att TikTok betalar honom än idag för det här, men han säger inte hur mycket de betalar. TikTok used to be just a dance app and it wasn't until I started to introduce other things that it became the app that it is today. Men jag undrar liksom, finns det någon sanning i det här att han la grunden för TikToks storhet? Kan det här verkligen stämma? Ja, det är väldigt många som undrar samma sak och det är väldigt många som hånar honom nu i kommentarsfälten. Folk kallar honom för Jason Delusional, alltså att han inbillar sig hela den här grejen, att det är han som ska ha gjort TikTok stort. TikToks storhet, den beror ju på massa olika saker, bland annat under pandemin så hade ju inte folk saker att göra och då blev ju TikTok den stora grejen. Och även om Jason Derulo snart har 60 miljoner följare på appen så finns det ju TikTokare med betydligt fler antal följare än så.